kännetecknar Playhouse? Ja, dels är det ju att vi tar nyskriven dramatik framförallt från New York. Det är det vi gör. Vi hittar pjäser som inte spelade i Sverige tidigare, översätter och spelar på svenska. Vi är en av de få teatrar i Sverige som faktiskt plockar moderna, nyskrivna pjäser från New York. Och så översätter vi dem och spelar dem på svenska. Och det är inte så många som gör det faktiskt i Stockholm. Vi letar efter nya spännande dramatiker som vi inte känner till här hemma. Nya röster som berättar något viktigt om vår samtid. Så det är väl en aspekt, det är liksom vad vi gör rent konkret. Sen tror jag att kärnan i vår verksamhet och i och för sig i andras också, det är att man vill skapa en upplevelse som... Vi brukar säga att vi vill få livets sträng att vibrera i bröstet på den som är vår publik. Att det ska kännas som att det är viktigt det som händer i stunden. När jag sitter där i salongen så ska jag drabbas av det som händer på scenen. Vare sig jag skrattar eller gråter eller förfäras eller vad det kan vara. Men det ska kännas som det är viktigt och berör mig på ett djupt mänskligt plan. Det är liksom hela grunden för varför vi håller på med det vi gör. Så därför jobbar vi liksom jättemycket med att hur får man publiken att hamna där då? För då är det viktigt längs hela resan från det att jag bokar min biljett och skapar förväntningar inför föreställningen, hur jag tas emot i foajén, hur serveringspersonalen möter gästerna och besökarna när de kommer och sen vad som händer i salongen som liksom är den stora grejen då naturligtvis. Men hela vägen och hur man tackar efter föreställningen och allt sånt. Det är liksom... Det är ju kärnan att skapa den där upplevelsen som får en att känna att det är viktigt att leva på något sätt, här och nu. Ja, jag menar ju inte att ni kommer att dö om det vore 5 dagar här tillsammans. Även om vi inte kan vara kvar här för alltid. Vad jag menar, det är att har ni en gång sett havet, då kanske ni inte kan återvända till brunnen. This is a unique show, and it has been awarded many prizes and so on. But how did you come up with the idea? I came up with it because I went on a silent retreat in upstate New York, near where I live, and it was a sort of meditation, spirituality retreat, and I thought, I went with a friend of mine, I thought it was just going to be like a girls' bonding experience with the two of us. I brought like wine and snacks and all kinds of stuff. And then when I got there I realized it was this, basically. Så många av de pjäserna som kommer där från New York som vi plockar, det är att det är ju oftast en pjäs som berör på något sätt. Den kan vara rolig eller sorglig eller gripande eller så. Och, men det som är häftigt med pjäserna från New York är att de alltid har någon form av extra knorr på ett sätt som vi kanske inte har sett här i Sverige. Och i Tala i silver då så är det ju framförallt att det är många av skådespelarna som de har inte så mycket repliker. Utan de måste gestalta på ett annat sätt med kroppen eller med sina acting skills istället. Och det blir häftigt och roligt och gripande. Era rutiner, er själva.
det är den bästa formen av semester. För att efter det här behöver ni aldrig återvända till den ni var. Och ni lämnar andra under hela retreaten. Och inget annat anges ska vi återupa. Tystnad. Det som är specifikt med den här produktionen är att eftersom det är så lite repliker så ställer det specifika krav både på mig och på skådespelarna som är unika för den här typen av text som jag aldrig har jobbat med förut. Och man kan inte liksom gömma sig bakom repliker eller karaktärer utan det blir väldigt privat. Att man sätter ju någon bemärkelse sig själv på sig på ett annat sätt när man inte har någonting att säga. Målsättningen är att ingen ska behöva känna att de spelar teater. De ska bara känna att de löser helt vanliga människors liksom, uppgifter. Du försöker få den här människan att göra det här. Då behöver man ju spela det. Då behöver man bara försöka få den människan att göra det där. Och har man lyckats hitta projekt för varje enskilt ögonblick, då blir det bra. Då är det ingen som spelar dålig teater. För att stå mitt på scen och man öppnar upp och känner efter sig. Om jag skulle ha varit en människa i den här situationen med ungefär den här bakgrunden. Hur skulle jag förhålla mig till då till de här grejerna eller till den här personen? Jag är, som vi kallar, en verkställande scenograf och regissör. Här gör jag alla skådespelare som har varit en folder i pjäsen. Och då så har jag köpt nya foldrar för det är två som har försvunnit. Jag har liksom skrivit ut de här. Här är lite sån här typ känsla av yoga retreat feeling. Och sen är det olika så här, seminariepapper och olika scheman och sådana saker. Och det är ju ingenting som de som sitter i publiken kommer se. Så jag har bara valt så det är någon karta som de har. Nu har jag köpt så att alla ska ha sån här var. Och där i ska du få den. Yogamattan. Rekvisitör, då handlar det om att hitta all rekvisita som skådespelarna använder. Om det är väskor eller om det är allt glas. Alla små saker egentligen som skådespelarna använder. Och även det som ska vara i scenografin. Och nu tänkte jag bara så här att det handlar ju som rekvisita handlar ju om att bara prova sig fram med mycket. Det är alltid det där att det finns inte så mycket pengar så man kan inte liksom köpa hur mycket som helst utan man måste liksom, vet, hela tiden balansgång försöka väga fram och skapa olika vägar. Så här hade de inte tillräckligt med såna här veckor. Jag älskar hela den här första delen när man läser manus och jobbar fram en idé och liksom bara tänka vad vill den här pjäsen säga? För mig är det väldigt viktigt med själva bilden. Rekvisita är ju mycket, att kan vara väldigt mycket att hålla reda på. Mycket små brittlar och det liksom ska komma i tid och det ska liksom passa och så. Sådär, det var inte så svårt. Eller hur? Jag tror att jag skulle vara med i den vispen. Ja, det ska man vänta. Jag var så upptagen att ni skulle gå in. Hur mår ni?
Jag mår mycket bättre. Tack. Det är olika delar av regiyrket. Man har liksom en förberedelsefas och så har man en aktiv fas. Nu har man väl en slags efterkollningsfas kan man säga efter man fungerar. Men förberedelsefasen handlar om att analysera texten på ett sådant sätt så att den går att omvandla till en fysisk plats. Så att den går att göra scenografi av, så att den går att sätta ljus till, så att den går att ljudlägga. Men också så att jag kan regissera den sen. Kanske också att hitta sin egen ingång, eller väldigt mycket att hitta sin egen ingång. Vad betyder den här texten för mig? Och om jag ska liksom jobba med det här materialet, på vilket sätt skiljer det sig åt mot om någon annan skulle göra det? Det tycker jag är väldigt mycket regisserat jobb i förberedelsefasen. Sen så kommer det till en punkt när man har, det kallas kollationering, den första repdagen. Och på kollationeringen presenterar man för teatern och för alla skådespelarna det här, så här har vi förberett oss. Vi tänker oss att vi har den här typen av scenografi, vi tänker oss att den handlar om det här föreställningen, vi tänker oss att vi kommer åt det här. Och sen så läser man oftast texten tillsammans och då tänker man på, jaha, det är sån scenografi, det är sånt ljus kanske, och det kanske kommer den här typen av musik. Hur låter det då när de riktiga skådespelarna som kan spela den läser texten? Och sen börjar repetitionerna. Och repetitionerna är ett helt annat jobb nästan än det här förberedande, övergripande arbetet. Men då har man ju hela tiden det i bakhuvudet. Att man ska ändå nå det någonstans. Och då märker du, både skådespelarna och man själv, hur pass förberedd man är många gånger. För att när man väl börjar repetera så antingen så förlöser man ju saker eller så tar det bara stopp. Och då måste man ibland tänka om. Och tänka om det som man har förberett. Men oftast så behöver man inte det. Utan oftast så kommer det till ungefär det som man har tänkt sig. Oftast. Är det här? Nej, det här. Du tror att det är en björn. Jonna blir entusiastisk och springer bara. Ted rusar iväg väldigt generellt. Och sen så har vi en sekvens när Ronny festar Judith. Specialist. Man ska inte vara liksom jättebra på någonting, men man ska vara jätteintresserad av nästan allt. Det är liksom, det är en egen specialitet att vara intresserad av väldigt mycket, men inte jättedjupt.
Men om man liksom är förutsedd av bara en sak så att det är svårt att jobba med. Man måste kunna, man måste vara lite nyfiken på hur man sätter ljus. Man måste vara lite nyfiken på kostym. Man måste vara lite nyfiken på arkitektur och rum. Och man måste vara lite nyfiken på filosofi och litteratur och titta mycket på film. Och, alltså man måste vara väldigt bred, tror jag. För att det ska liksom, för det är så många bitar man ska vara chef för. Och då, om man inte är nyfiken på någons arbete, då kommer den personen att känna sig väldigt oönskad eller osedd, tror jag. Och man måste vara väldigt nyfiken på vad det innebär att vara människa och varför gör människor så här, varför gör de så här istället, varför är man arg för och varför är man svartsjuk för och liksom och öppna upp för det och vara i det och inte tycka att det där är bara jobbigt, så ska man prata om. På den gaden? Ja. Jag heter Maria Feldin Almgren och jag är kostymör. Jag tar fram vad de ska ha på sig. Man får analysera, man läser manus, man analyserar karaktärerna, vad det är för typ av personlighet och hjälpa skådespelarna att hitta den här karaktären. Och det är också ansvarig för vad de har på sig och i helheten då. Det hände någonting, fast det är så enkelt så det känner att fast det är så pass enkelt, ja, så absolut. Är det en karaktär. Men som sagt, skorna, de åker bara av där i början. Ja, de har bara på sig. Därför pratar vi strumpor. Strumpor ja. Hade en betydelse här då. Jag höll på jättemycket med teater när jag var liten och parallellt med det så ritade jag alltid och kläder och pappersdockor var det mycket på min tid, uppför 64, så det var, ja, 60 var 70 där som jag började rita, var jättemycket med klippdockor och så ritade man kläder till den här klippdockor som var Barbie så blev det kläder till. Och, men sen den kombinationen att man kan uttrycka så mycket med kläder, man lekte, ja, man klädde ut sig, ja, så det är egentligen mest en förlängning på det där, att man blir olika typer av karaktärer beroende på vad man har på sig. Det är spännande. Men jag syns att den där aningen, vardaglighet över sig, den här tröjan. Så jag menar, brallorna tycker jag är jättefint, halsduken är fint, väskan är fint, t-shirten är jättefint. Man behöver nog jacka. Ska man inte ha någonting som är liksom i något annat material? Att det är mer åt det här hållet, eller det här, eller det här. Eller vad tycker du? Jag tänkte med att vi pratade med dina kristen. Jag har ju nära samarbete med både regi och skådespelarna. Så att, det är inte ett solo jobb. Man är ju ensam ansvarig att dra ihop det så. Presentera förslag och idéer. Och ansvar för att det faktiskt kommer ut på plats också. Ett resultat. Men det handlar jättemycket också om att jobba ihop. Så att man är med, de andra är med på tåget. Nej, men jag tycker att han ska ha typ 3-4 halsband. Ja. Absolut. Och liksom helt... så armband och flera olika ringar på fingrarna. Och... Jag är helt med på det. Jag tycker alltså, det står att han bär mycket smycken. Ja, jättemycket. Det är man jewelry liksom. Ja, just det. Yeah. He wears a lot of man jewelry. And he looks good in it. And he looks good in it. Exactly. And he pulls it off. Ja, precis. Man behöver få kläder idag. Ja, det är väl sant då. Kan vi öka budgeten? Jag kommer inte behöva en påkläder. Ja, det där tycker jag. Det är ju fina smycken. Det är perfekt. Det är precis det jag tänkte mig. Exakt så. Det är jättefint. Lite såhär. Nice. Nice. Jag tycker han kan ha fler halsband. Absolut. Jag är på. Men jag tycker det. Ja, men... Oj! Ja, den är lite speciell då, alltså den här att de säger så pass lite. Att de, men vi fick ju istället då rejäla karaktärsbeskrivningar så, som är långa och ingående karaktärsbeskrivningar brukar aldrig vara, varken på film eller teater, i manusen. Så att det är sex väldigt olika typer av människor och det är också väldigt roligt att gå in i. Kläderna blir ju extra viktiga att uttrycka vilka de är när de inte säger någonting. Och sen, vi måste hitta det ultimata halsbandet som du ska ta av dig själv. Precis, och med en ring på då.
den är ju på gränsen till för stor, men den sitter ju under föreställningen. Jag ska ju bara ha den på slutet. Ja, exakt, så den kommer inte trilla. Men syns den tillräckligt bra, tycker jag. Vilket vill man se. Det här med ringen här, Hugo, vi sätter på lite mer grejer. Ja, men det tycker jag absolut att det ska vara. Det ska inte bara vara den. Nej. Det syns ju inte på avstånd att den är det. Nej, i och för sig. Men i close-up, den kommer att synas. Ja. Det är den videofilmen. Det är så. Ja, det har den. Men det skulle kunna vara innefokta faktiskt. Precis. Jaha, den är så där. Den är klurig. Vilket är jävligt bra, för då kan man anpassa. Time to sit down. What you want to do is, I got a clip of letter. Get something a little sharp, not sharp, a little, something you can stuff. Like the chef. Bam! Bam! Alright, don't do that. Don't waste no herb at home. Because. Det här är du alltså inte, Marianne. Titta. Jag försöker att det ska se ut som jag rullar en joint. Fast det är urtcigaretter. Give the tip a little tap on the butt. Mozzarella. Alright, so you wanna get a nice little members. Ja, men det var spännande att läsa, för att jag läste hela manuset och tänkte inte riktigt på att det var så tyst. Alltså att jag tänkte inte på att det var tyst, i och med att det är väldigt mycket beskrivningar i manus. Det är en lång, först är många sidor bara beskrivning om de olika personerna. Och sen så är det liksom, man fick inte känslan att det var tyst. Så första gången när det var reading så blev man ju så här, men gud, de pratar ju inte. Vilket, och sen så går det upp och ner där, för sen så när man också nu ser den på scen, så tycker jag ändå inte att det, upplevelsen är inte att det är så tyst, trots att vissa inte säger någonting faktiskt. Och jag tror att man ser också, det är ju, de spelar ju, det är, som i det riktiga livet, att man säger lika mycket med kroppsspråket och vad man gör med, som vad man säger. Utmaningen är, det är väl det här att liksom försöka skapa en tyst känsla, och också kontrasten med att om det är det som ska låta, att det kanske låter ännu mera mattor utanför, så att man får det liksom, får en tyst känsla, men det som ska prassla ska ju då prassla mer. Att i denna fullständiga katastrof i dödens trädgård, detta sjunkande skepp, är man inte ensam. Skådespeleri, det är att luras. Bygger världar genom att ta sånt som man har inom sig. Som palett, som en färgklick på en målning som hjälper till att skapa bilden. När man ser den så förlöser någonting förhoppningsvis i den som betraktar. När den slutar föreställningen, sista gången, då känner man ju bara att de här replikerna bara försvinner i luften, och det finns inget när man spelar sista föreställningen. Det, nu, och vi vet att vi splittras, vi är en tight ensemble som har bara umgåtts otroligt nära varandra. Så bara, hej då. Och sen så börjar man om med en nytt gäng. Samtidigt kanske när man kommer till sista, då är man där man ville vara i första. Och precis när det liksom börjar rocka och svänga, då är man klar. Då är det bara, nej men vänta, det är nu vi liksom, alltså så här, lite... En känsla för puls och timing till exempel. Vad gör någonting roligt, inte roligt? Eller, ja, det är ju liksom, det är ju ett rytmiskt... Man skapar ju en
ett stycke verklighet som inte är verklighet. Och alla de bitarna måste passa ihop, eller inte passa ihop, hur man nu väljer att göra sitt konstverk. Men det är ju, tror jag, som för skådespelare så är man ju så mycket en del av ett allkonstverk. Där det är så många komponenter, det är både ljus, ljud, man spelar med varandra. Det är många saker som ska klaffa. Det är inte lika tillfredsställande tycker jag. Även om filmen är fantastiskt roligt. Det är inte lika mycket ett skådespelarmedium som teatern är. Där är vi på scen, där har vi liksom det stunden och det man får leva det här livet under en längre tid. På filmer är ofta korta, 30 till 30 sekunder till 3 minuter då man gör en scen och så tar man om den och så tar man olika inställningar och sen helheten kan bli väldigt, väldigt fin. Alltså jag tror, vem var det som sa, all rollsättning är egentligen en förolämpning, all casting. Alltså jag tror att om man har gjort rollsättningen bra så finns det någonting naturligt i folk som är trovärdigt. Även om man inte precis har haft den bakgrunden eller det livet som karaktären har, så finns det något som gör att man förhoppningsvis liksom känns trovärdig i rollen. Den här produktionen är lite speciell då eftersom de här karaktärerna ska vara tysta. Och då blir det en utmaning att kommunicera utan att använda ord. Publiken har ju så många sinnen att läsa av liksom. Så att när jag säger till dig, fan stäng av den jävla kameran nu, vad fan håller du på med? Då är det liksom mycket intressantare. Alltså min replik hör dem, men det är mycket intressantare hur du reagerar. Så att min replik är inte att titta på mig, jag pratar. Utan min replik är att lägga fokus på dig. Som att Oskar tittar på dig och säger, fan ska hon klara det? Vad gör hon? Fortsätter hon filma? Ja. De sökte en gång statister till en teater i Göteborg, på Göteborgs stadsteater. Och nu har ni hört den här redan så att ni får stå ut. Men de sökte statister och satte upp anslag så här. Jag pluggade på universitetet i Göteborg och läste dramatik och ville väldigt gärna bli skådespelare. Det här var innan jag kom in på scenskolan. Och jag var väldigt sugen på att komma in på en teater. Så såg jag det här. Stod det att vi söker statister till Göteborgs stadsteater. Man måste kunna spela trumpet. Det kunde inte jag, men jag ville så väldigt gärna komma in på Göteborgs stadsteater. Så att jag anmälde mig trots att jag inte kunde spela trumpet. Och så ringde de och sa, du kan få komma och träffa regissören. Och så tänkte jag, ja, okej, nu får jag säga som det är. Och så får han, jag kommer förmodligen inte få jobbet. Men så satt vi och pratade, jag och regissören, och han frågade mig aldrig om det där med trumpet. Och jag vågade inte säga något. Så vi sa bara, tack för samtalet, vi hör av oss, sa han. Sen gick det några dagar och så hörde de av sig och sa att du har fått rollen. Så du är välkommen, du får börja jobba här på Göteborgs stadsteater. Och jag blev så otroligt glad. Så jag tackade ja. Och så sa de att du kan komma och hämta trumpeten som du ska spela på här på teatern imorgon. Och jag fick panik och tänkte, ja, alltså jag måste berätta, men jag fick aldrig ur mig det här, att jag inte kunde spela trumpet. Så vi började repetera, och det var jag och en kille till, och han kunde spela trumpet. Han var från musikhögskolan. Och jag vågade inte berätta för någon att jag inte kunde spela, jag försökte öva hemma. Jag fick bara lite, det bara kom lite så lät det när jag blåste den trumpeten. Det var jättesvårt. Sen så sa hon så här, nu har vi kommit fram till den här repetitionsdagen när ni ska spela, så ta med trumpeten imorgon. Och jag var verkligen panikslagen. Och sen så kom vi dit och jag tog fram trumpeten och sen blev jag instruerad av regissören att du ska stå där. Och när huvudrollen, som spelades av en stor skådespelare, när huvudrollen höjer sitt glas och säger skål, då vill jag höra en fanfar från dig och den andra killen. Och jag tänkte, jag får blåsa för allt vad jag är värd här helt enkelt. Så jag, när han höjde och sa skål, så blåste jag i den här trumpeten och det kom ett, ja, det lät fruktansvärt helt enkelt. Det var ingen fanfar. Då blev det helt knäpptyst. Alla skådespelarna slutade och alla tittade på mig. Och jag kände som att jag bara ville sjunka genom jorden. Och det var helt tyst. Sen hörde man en applåd. Och då var det regissören som hade börjat applådera. Och så sa han, fan vilken bra idé. Det där behåller vi. Så då blev det så att han trodde att jag hade kommit med ett förslag. Att det skulle låta så där illa. Jag tänker inte så mycket på premiären just nu än med flit, för att jag, ibland så blir det så, om jag tänker på premiär så blir det så här, fröken duktig och bara, och det är för tidigt för det och bara försöker prestera på fel sätt, försöka hoppa långt när man inte kan det än. Så jag låtsas om att det inte existerar någon premiär
och har redan glömt din fråga. Det är ju ganska kort, ovanligt kort reptid, 5 veckor, så det brukar vara 8 veckor. Så att det här är väldigt snabba bud, men jag tycker vi ligger väldigt bra till i processen. Jag har en ritual. Jag måste gå och ta i väggen längst bak. Och så måste jag upp över publikradängen och längst ta där. Och sen ta på den väggen och den väggen. Och det är något sådär halvreligiöst. Jag är inte religiös egentligen, men det blir som ett kors. Det är också en koncentration i alltihopa. Då känns som jag är vän med alltihopa där i den lokalen. Jag ibland kan få för mig så här, alltså saker kanske på sminkbordet precis där in, så bara liksom börja nudda saker att de ska inte vara rakt, för att det är lite ofta inte liksom så rakt, men att oj, nu måste det vara lite mer så, och nu nej, nu måste jag göra en gång till, alltså, och så är det jätteknäppt, men för att, och så måste man skynda sig in precis innan, är det ofta, för att om jag typ puttar den så kommer först den här så, om jag puttar den så kommer den. Hur många gånger har jag haft tänkt sådär, att varför har jag valt det här yrket? För att jag oftast mår väldigt, väldigt dåligt innan. Ja, dagen innan, hela dagen, att det ligger. Och sen växer ångesten. Och så precis innan man ska in så är jag bara, jag tänker, jag kommer inte klara det. Jag kommer att få blackout, det kommer att bli så dåligt. Och sen tycker jag det är jätteroligt så fort jag står på scen. Och sen när jag går av, det är det bara, tjuho! Och sen börjar det om nästa dag igen. Det här kan vara väldigt utmattande. Fy vad jobbigt. Ja, det är väldigt jobbigt. Mitt jobb är det bästa jobbet i hela världen, för jag får i mitt jobb prova på alla jobb i hela världen genom alla tider. Jag tycker att det här är det bästa jobbet, för att det är kreativt, det är kul och man får berätta fantastiska historier. Mitt jobb är det bästa som finns, för att det kräver att jag utvecklar alla sidor av mig själv. Jag kan inte lata mig i min mänsklighet, utan jag måste vara väldigt levande hela tiden. Och det gör livet värt att leva.